Vi hade ett annat program som kanske nådde en något yngre publik som direkt sändes också på fredagarna. Det var Live Show med Annika Jankell. Och ett av programmen handlade om ABBA. Ja, med själva. Det räcker så bra om vi sitter och pratar och så kan vi ha en liten ABBA-video som flimrar förbi. Jag vet att det är så, men I'm sorry. För nu kommer nämligen först en video och sen så kommer det lite andra godbitar. Det var en nöjd Magnus då och mycket omtagningar och jag fick mycket avundsjuka blickar från kamraterna sen de såg den där videon. Ja, förstår du.